Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Kodsnack. Idag så hoppas vi att vi blir tre, men än så länge så är vi bara två. Fredrik kanske smiter in här lite snyggt under avsnittet. Men med mig så har jag i alla fall Kristoffer. Tjenare. God dag, god dag. Lite krasslig i halsen, men annars allting väl, hoppas jag. Ja, precis. Jag har lite problem med att prata, så vi får se hur det här går. Precis. Det är ju inte så viktigt i ett sånt här medium där man bara pratar. Ja, nej, precis. Idag så hade vi en lyssnarfråga som vi tänkte ta lite grann urstamp ur, och sen får vi se vart vi hamnar. Det är väl som vanligt, vi har inte så mycket plan med de här avsnitten, men det brukar ändå bli intressanta diskussioner. Och en av frågorna vi fick den här veckan var ifrån Niklas Lindström, och som säger: jag har ett förslag på ett ämne som vore intressant om ni tog upp och gick lite djupare på. Detta med att arbeta remote mot ett utländskt företag. Tror att det är många som kan vara intresserade av detta, då många spännande jobb finns utanför landets gränser. Då tänker jag inte bara på hur det funkar att jobba hemifrån, utan hur det funkar rent praktiskt med skatter, löner och så vidare. Det är nog det största hindret som folk kan se denna arbetsform som ett alternativ. Det kanske inte är kodsnack, men kan man snacka tangentbord ett helt avsnitt, så varför inte? Och det har han ju en poäng. Jag skulle säga att det här är ju ganska exakt kodsnack. Vi har väl varit mycket längre utanför ramarna än så här. Ja, och dessutom, det är ju fler och fler företag, inte bara utländska företag utan även svenska företag, som börjar förstå att i den här typen av yrken så behöver man inte vara på kontoret, och det kanske inte ens är fördelaktigt att vara på kontoret alltid, utan det finns fördelar med att faktiskt jobba hemifrån även fast du har möjlighet att åka in till kontoret. Jag tror att det här är någonting som håller på att svänga åt det hållet. För att det har ju varit, tidigare så har det varit en trend med öppna landskap och stora kontor, och liksom att det ska vara någon slags gemenskap. Alla kan ha ett möte när som helst och sådär. Och jag tror att i alla fall, i min erfarenhet, så är det ingen bra idé. Det är en dum idé att ha öppna landskap och musik som spelar hela tiden och så här. Speciellt om man liksom vill skriva kod eller testa kod eller designa. Egentligen vad som helst man måste sitta och koncentrera sig. Jag kan inte komma på något jobb där man inte behöver kunna koncentrera sig någon gång. Precis. Så det är liksom, det är min ena rant. Jag menar, om man tittar på stora företag så de älskar ju öppna landskap. Ja. Men jag tror att det är en jättedålig idé. Och då skulle man kunna säga okej, men då ska vi tillbaka till att alla har ett kontor. Men det är ju jättedyrt. Ja. Och speciellt i Stockholm. Mm. Det är jättedyrt med stora kontor. Och då, en lösning som har börjat dyka upp mer och mer, som jag har sett i alla fall här i Stockholmstrakten, och så här, det är att folk jobbar hemifrån, och när man behöver ett möte så här, så hyr man in sig någonstans eller träffas på ett café eller något sånt. Det finns liksom lokaler för möten egentligen. Så, här. Så att man inte behöver ha ett kontor i den meningen. Ja, eller att man bara har ett kontor som är möteslokaler. Det är ju inte helt ovanligt heller. Det är ju vad vi har i Kalifornien helt enkelt. Ja, precis. Någonstans att ta kunder och visa liksom, ja, det står plex på väggen. Vi är ett riktigt företag. Ja, och att, jag menar, visst, det sitter några folk och jobbar där i Kalifornien. Men det som finns där, det är all våran hårdvara, och det är ett ställe för oss att träffas när vi flyger in. Och det är liksom i stort sett det som finns där. Och sen sitter det några och jobbar där som ändå bor i närheten. Men det är inte så att folk flyttar dit för att komma närmare kontoret och pendla in varje dag. Och vill du sitta hemma och jobba för att du inte orkar åka ut i den kalifornianska bilkön en dag, så är det liksom, det förväntas på något sätt. Vi kanske ska börja med att prata om hur det är att jobba hemifrån i allmänhet. Liksom, ja, jag tänkte att vi kanske ska börja prata med om hur våra olika situationer ser ut. Du kan ju berätta, vi har ju säkert nämnt det här mer än en gång förut i avsnitten, men det är ju att både jag och Kristoffer sitter ju hemma och jobbar och har hemmakontor. Och Fredrik är ju den som har ett normalt jobb med ett normalt kontor med fikaraster och alltihopa, vad det innebär. På så sätt så är det ju roligt. Men Kristoffer, du kan väl börja berätta hur ser det ut för dig rent praktiskt? Du jobbar hemifrån i ditt hem för ett tyskt företag?
Ja, så att jag jobbar ju för Suse som är ett tyskt företag men som ägs av ett brittiskt företag nu efter många om och men. Nej, just det. Vad heter de? Micro Focus heter det. Just det, så är det. Så att, ja, om man ska dra hela kedjan av uppköp så Suse köptes av Novell som i sin tur köptes av Attachmate som i sin tur köptes av Micro Focus. Just det. Så att fördelen med alla de här uppköpen är att Micro Focus är inte så jättemedvetna om att vi existerar. Vi är liksom 4 steg bort i så här inköpslistan. Ja, så att vi och då menar jag Suse är liksom ganska autonom och sköter oss själva och så här, förutom när det gäller pengar, där Micro Focus tycker att Suse går bra och därför ger de oss pengar och det är bra. Så att det som är lite speciellt med Suse är att Suse är ett open source företag och har liksom sysslat länge med det och det fanns inte så många som höll på med det tidigt, liksom i Linux och sådär. Så att de tvingades anställa folk remote och eftersom de inte hade så mycket pengar i början så kunde de inte flytta alla till Tyskland. Och det är inte alla som vill flytta till Tyskland. Många som håller på med Linux och sitter i USA till exempel. Så att det är ett företag som håller på med att ha folk som jobbar hemifrån tidigt. Och det kommer ju ganska naturligt av att de flesta har liksom anställts att göra det de redan gjorde. Liksom, om man är entusiast och sitter och petar i Linux-kärnan och har hand om någon grej så gör man det hemifrån. Ja. Och så sen får man ett jobb på Suse där man blir tillsagd att göra exakt det man gjorde tidigare. Och då fortsätter man att göra det på samma sätt hemifrån. Så att det är liksom ingenting konstigt. Nej. Så att det kommer ju från den världen. Så att det kan ju vara en grej så här att liksom hur naturligt passar distansarbete in i företagskulturen och företaget. Att i mitt fall så jobbar jag för ett företag där det har varit liksom en del av företagskulturen sedan tidigt. Så att det underlättar ju en del att alla på företaget är medvetna om att det finns de som jobbar på andra orter. Dessutom så är det ju ett internationellt företag. Vi har kontor i Tyskland, i Kina, i Tjeckien. Vi har ett kontor i USA. Så att det är redan så att de man jobbar med inte sitter i samma rum som en. Nej. Så att det är också en aspekt. Men för mig rent personligt så jag jobbar hemifrån här från mitt rum i min lägenhet i Sverige. Jag har ett par datorer som jag har från jobbet. Jag har skrivbord och jag har liksom en dedikerad arbetsplats. Så att jag försöker att inte sitta vid den när jag inte jobbar. Det är väl kanske, man måste ju försöka liksom dra någon slags gränser mellan privatliv och arbetsliv. Så att jag har nu, där jag bor nu, där har jag ett dedikerat rum till bara jobb i princip. Just det. Och när jag inte jobbar då är jag inte i det rummet så mycket. Det är inte helt sant, men det är nästan sant. Så att det är väl liksom det. Och så försöker jag hålla normala arbetstider så att jag kliver på morgonen och går lägger mig på kvällen. Det är väl också så här, någonting som varierar. Men det är en av grejerna som jag tycker om med att jobba remote, det är att jag kan sätta mina egna arbetstider lite grann. Just det. Så till exempel som jag ser det med programmering så är det ganska mycket ett kreativt yrke. Och på samma sätt som när man ska måla en tavla så kan man inte liksom ställa sig och måla. Alltså ja, man kan göra det men ibland så måste man sätta sig och tänka eller ta ett varv i trädgården för att liksom få klarhet i en idé. Så det är ganska mycket av min tid där jag känner att jag är produktiv, det jag inte är framför datorn. Just det. Och det är väl någonting som man kan göra när man jobbar på ett kontor också. Så här. Men på något sätt så blir då tiden där man inte programmerar en distraktion. Medan jag kan ta liksom tid och vara själv och fundera på problemet och rita på en tavla. Så, här. Så om jag gör det i ett kontor så är det liksom allt möjligt annat som händer. Just det. Så ja, att man är liksom aldrig riktigt fokuserad. Speciellt inte när man inte sitter vid datorn och hör lurarna på. För att då kan folk säga att liksom, oj, han jobbar. Men om man sitter i fikasoffan och ta en kaffe, då är det alltid någon som kommer och pratar med en. Och det, inte för att det är någonting otrevligt, men ibland så behöver man kunna sitta och fundera. Så det är väl liksom mitt perspektiv på det. Och där hörde vi också att Fredrik hoppade in i samtalet. Hej Fredrik, välkommen.
Hej, tack. Och du är ju den som har ett vanligt jobb av oss tre. Ja, det är jätteskumt. Ja, det är märkligt. Precis. Men känner du igen dig i, vad ska man säga, motsatsen av det som Kristoffer säger här? Att det, på kontoret så förväntas man vara social ganska ofta, och att gå och sätta sig utanför sin arbetsplats betyder att man inbjuder egentligen till att någon kommer och prata med en. Ja, absolut. Och jag tänker ganska ofta på sådana grejer. Alltså bara det här att, ja, men nu sitter jag och stirrar på den här skärmen. Jag sitter så fast, jag tittar egentligen inte ens på vad som är på skärmen just för stunden, utan blicken bara flackar någonstans. Och det jag borde göra är att gå iväg någon annanstans och rensa tankarna. Kanske göra något annat med händerna och liksom låta det gå i bakgrunden. Men det är ju svårt att göra. Och det är inte för att någon hindrar mig, utan det är ju helt min psykologi när jag är på ett kontor som är i vägen. Och sen samtidigt naturligtvis, som vi säger, så fort man inte har lurar på sig, och ibland till och med när man har lurar på sig, så upplever folk att det är liksom fritt fram att komma och fråga saker eller säga någonting till hela gänget som sitter på samma liksom arbetsyta. Eller just det. Folk börjar diskutera något som rör mig, eller som inte rör mig alls, men som är lättare att ta in i huvudet än problemet jag sitter med just nu. Så att jag känner igen mycket i alla bitarna. Och också det här att det är ett... Jag menar, hur kreativt jobbet är, hur mycket det är som pågår när man inte är på jobbet. Jag menar, jag kommer ju ofta hem från löprundor med någon, åtminstone någon idé som rör jobbet i sig. Så här skulle vi kunna göra med API. Det vore jättehäftigt. Det var inte det jag hade tänkt när jag kom ut på en och en halv timmes löprunda på en lördag förmiddag. Det blev så. Sen skriver jag ner det, så har jag det sen. Så att, och det var en grej som jag gillade när jag hade börjat jobba här också. Att våran vd, som inte alls har någon programmerarbakgrund själv, så här spontant sa någon gång att ja, men, alltså, programmering, det ni gör, det är ju ett kreativt jobb. Så att, liksom, kom ihåg det. Det är inte ett 9-5 och saker händer när man inte är på jobbet, när man står i duschen och sånt. Så att, det är inte som att någonting i företagskulturen här på något sätt försöker hindra mig från att ta de där pausen eller gå iväg någon annanstans. Det är mitt eget problem, och ändå är det lika svårt. Att men jag tror ändå att det finns ett socialt kontrakt där som säger att om man jobbar och har ett kontor, så ska man vara på kontoret och jobba när man är på kontoret. Jag tror att det blir, även fast det kanske är till och med sagt så att man inte behöver göra det, så tror jag att det finns en på något sätt förståelse för att man är på kontoret under arbetstid. Och jag vet inte om det är ett företagskulturproblem i stort eller om det är ett Sverigekulturproblem, om man säger så. Nej, och det beror på vad man gör också. Ja, absolut. Men för det märks också en tydlig skillnad, för vi har ju ett gäng hos oss som är verksamhetskonsulter, eller vad man ska säga, som är ute hos kunder ganska ofta. Och de, dels är de ju inte på kontoret lika ofta som vi utvecklare av anledningen att de är hos en kund. Men även när de inte är hos kunder och gör andra grejer, så är de bättre på att vara någon annanstans. Att sitta hemma en eftermiddag och göra någonting och sådär. Så att där märker man ju att den där psykologiska ribban för att sitta på ett annat ställe när det passar blir ju lägre av att man lite oftare är utanför kontoret av andra anledningar. Så att det är väl någon kombination av liksom socialt kontrakt, Sverige-grej och ja, vilka arbetsuppgifter man har. Om arbetsuppgifterna oftast är naturligast att göra på kontoret, så blir det ännu svårare, om man säger så, att ta sig därifrån. Ja, för du pratade ju ett tag om att du skulle sitta mer hemma och jobba mer hemifrån. Men jag har fått känslan av att det kanske inte har blivit så mycket av det ändå. Nej, det har det absolut inte blivit. Och det är väl helt min egen grej. Jag har väl funderat på andra saker helt enkelt. Vi har faktiskt till och med under tiden skaffat oss en policy som lite tydligare uppmuntrar till att liksom jobba från andra ställen. Och sådär. Förut var vi väldigt sådär entydiga i policyn att ja, men det är på kontoret man ska vara om man inte har en anledning att vara någon annanstans. Just det. Och nu är det så, ja, men det är okej att vara någon annanstans också. Sen om du har ett jobb som är naturligt att göra på kontoret, så ska du ju oftast vara där för att folk ska kunna hitta dig och sådana där grejer. Så att, ja, nej, det har inte blivit så. Nej. Du hade något, Kristoffer, där? Du hade funderat på. Jag skulle bara säga att jag tänkte på det när jag jobbade på ett kontor tidigare, där vi hade ett rum dedikerat till att vara så här avslappningsrum, liksom. De är soffor och fåtöljer där man ska kunna gå in och liksom sitta och tänka och så. Och det rummet är i princip oanvänt. För att det är liksom
det faller sig aldrig naturligt att gå och sätta sig där. Och när man sitter där så skäms man lite. Ja, men lite så. Det blir liksom på något sätt så. Ja, men precis. Vi har några stycken sådana smårum som är... Ja, jag behöver ett litet mötesrum nu. Eller jag behöver sitta sidan av. Och de har funnits ett tag nu. Och det tänker man inte heller på. Jag tänker inte på att de finns där. Eller jag kommer mig inte för att gå iväg dit. Även om det säkert skulle vara bra för variationer ibland. Kanske borde börja skriva in det som en så här, påminnelse. Lite som Apple-klockan ställde upp. Så här, har du bytt arbetsplats på de sista 6 timmarna? Annars är det dags nu. Precis. Nej, men det finns en poäng med det. Jag menar, jag har absolut haft en... vi hade ju, särskilt det, jag, Kristoffer, när du och jag jobbade på samma jobb där på Purple Scout, så där hade vi ju ett ganska stort, på Malmökontoret, ganska stort allrum, eller vad man ska säga. Ja. Där man, och det uppmuntrades ju att man skulle sätta sig och bara göra något annat ett tag där, inte ens jobba ibland utan bara slappa av lite. Men jag tror de gånger som det hände, det var väl på fredagar när det var dags för fredagsölen, men annars kan jag inte komma ihåg att det var många gånger man satt i de sofforna där. Och jag minns också att vi drog igång ett tag där vi gick ifrån. Någon gång på dagen så gick alla ifrån och så spelade vi flipper lite grann på dataspel, så här tv-spel som fanns där. Och när det kom en ny projektledare så sneglade han snett på oss varje gång vi gjorde det. Liksom. Så att det var verkligen så här. Det fanns där, men det var inte riktigt okej att vi använde det och att vi inte liksom satt och knackade kod. Det är, så här, det är suspekt. Right. Så jag tror att det är liksom något kulturellt. Speciellt om man... Om man kommer från liksom gamla stora företag där jobbet är jobbet och man stämplar in. Liksom. Precis. Nej, det tror jag absolut. Och det är väl en sak som är skön. Jag känner inte alls den... Jo, jag kan känna dåligt samvete ibland när jag sitter hemma och jobbar. Att jag inte är alltid produktiv på de timmar. Men samtidigt så känner jag det mycket mindre än vad jag tror jag skulle göra om jag var på ett kontor. Det jag märkt däremot är att jag kan... det är att jag kan bli lite stressad liksom, över mig själv att jag inte har fått tillräckligt med gjort även fast jag har kanske suttit så länge som jag ska. Eller. Det är svårt att veta exakt hur man mäter på ett annat sätt, för att du har inte det här att falla tillbaka på. Ja, men jag var ändå på kontoret 8 timmar på dagen. Det har du ju inte på samma sätt när du har ett hemmakontor, utan där är det ju mycket mer... Ja, vad skulle jag ha fått gjort idag och hur lång tid tog det och så vidare. Ja, och det är en annan slags skam. Det är liksom, ja. jag kan också känna det där att man har liksom den här pressen på sig själv att få saker gjort. Och, men det som jag tycker är skönt är att det är, liksom, det är en dialog med mig själv. Att det liksom, jag går då och jobbar på helgen eller på kvällen och känner att liksom, då mår jag bättre av det. Så att liksom, jag har liksom kontroll över det. Och jag kan veta också att liksom, om jag inte får något gjort idag, så jag mår lite dåligt, men jag vet också att jag kan ta igen det sen. Och det är liksom, det gör ingenting. Nej. Och det är också någonting som det tar ett tag att vänja sig vid. Att i början så hade jag mycket mer skam över att inte få någonting gjort sådär. Och jag liksom, jag kunde sitta och liksom skämmas. Och så insåg jag liksom vid dagens slut att det är ingen annan som bryr sig eller vet att jag inte har fått något gjort. Det är liksom... Det spelar som ingen roll. Och när jag tittar på vad jag faktiskt har gjort den dagen, så har jag ändå fått en massa gjort. Så att det är inte liksom så att jag inte har fått... Det är bara det att jag hade någon idé om vad jag skulle göra och det blev inte riktigt så. Nej, det är ju väldigt lätt att mäta sig med... vad ska man säga? Att man på sätter de här 8 timmarna jag sitter på kontoret. Och det, jag tror att det är lätt, särskilt för oss som sitter hemma och tänker, ja, men är man 8 timmar på kontoret så får man ju 8 timmar jobb gjort. Och det är ju ganska mycket bullshit när man tänker efter. För jag tror inte att det är någon som jobbar med programmering i dagsläget som får 8 timmar jobb gjort. Förutom möjligtvis några märkliga människor. Men jag tror att man på något sätt mäter sig med det ibland. Innan man mäter sig med sin egen upplevelse av hur andra får saker gjorda. Ja. Och det blir ju alltid snett. Oftast på flera olika håll samtidigt. Precis. Men Kristoffer, hur länge är det du har jobbat hemifrån nu? Det är ungefär 3 år nu. Jag kommer nog inte sluta jobba hemifrån om jag inte tvingas. Nej, det var det jag tänkte fråga. Hur känns det nu 3 år in? Liksom? Känns det som att det trivs du med det upplägget eller skulle du längta ut tillbaka till kontor? Nej, alltså jag kan inte
gå ifrån det nu. Nu är jag fast. Det finns den där oatmeal-teckningen om liksom att jobba hemifrån. Så här, man tappar sociala förmågor och så här, glömmer bort att klappa på sig och sånt där. Mm. Det är ju inte riktigt så, men jag har blivit väldigt bekväm med att jobba hemifrån. Och jag skulle nog få det ganska svårt att få något gjort på ett kontor nu. Ja, det är lite det här konceptet som folk som har gått till att bli egenföretagare känner att nu har jag gjort mig oanställningsbar. Jag kan inte tänka mig att backa det här. Men på något sätt är det så att jag känner mig ganska mycket som en egenföretagare. Att jag liksom, jag driver mitt eget jobb, jag bestämmer själv vad jag ska göra varje dag. Och jag sköter själv liksom kontakt med andra kollegor och sådär. Mm. Så att jag är väldigt självstyrande som är någonting som jag skulle ha det ganska svårt att ge upp, tror jag. Ja, och det håller jag med om. Absolut, precis samma sak som jag känner att jag har suttit hemma i 1 år längre än dig. Jag har suttit hemma i 4 år. Stämmer det? Ja, 4 år tror jag stämmer. 4, 5 år kanske det. Ja, jag kommer inte ens ihåg. Det går så fort. Tiden liksom försvinner på något sätt. Och jag har också svårt att tänka mig att någonsin gå tillbaka heltid på ett kontor. Det jag har sagt är att jag skulle möjligtvis kunna tänka mig att åka till Stockholm och sätta mig på ett kontor 1 eller 2 dagar i veckan. Och ha den biten, men jag skulle nog aldrig kunna tänka mig att gå tillbaka heltid och ha ett kontor där jag måste vara 8-5 varje dag. Nej, alltså det jag kan saka är den här sociala kontakten, att ha någon att ta en fikapaus med och så vidare. Och den biten saknar jag ju också. Men på något sätt så efter 3 år så börjar jag inse att den är inte så viktig. Jag tänker ofta att liksom, ja, men jag kan gå och sätta mig på ett café och jobba med laptopen därifrån och så vidare. Jag gör det aldrig. Gör det aldrig? Och nu, jag skulle ju kunna åka in till Stockholm och sätta mig på ett så jobbcafé där och så. Men det händer aldrig. Utan det jag gör är att jag kan sätta mig på balkongen en stund, eller jag sätter mig i vardagsrummet en stund. Eller om jag går hemifrån, då tar jag en paus och tar jag inte med mig datorn. Utan då går jag och äter en lunch eller tar en fika. Och så jobbar jag när jag kommer hem igen. Så att jag har aldrig kommit in i det här att jobba någon annanstans ifrån. Men jag vet att du gör det ibland. Ja, jag tycker att det är skönt att komma hemifrån. Eller jag måste komma hemifrån. Och jag menar, min situation är ju lite annorlunda på det sättet att inte helt ovanligt att mina barn är hemma när jag jobbar. Och då är det väldigt skönt att komma hemifrån. Inte för att jag inte gillar mina barn, men det är ganska svårt att koncentrera sig runt om ibland. De är inte helt tysta alltid. Så vissa dagar så är det skönt. Och jag upplever i alla fall att det hjälper mig. Jag blir nästan mer produktiv när jag sitter någon annanstans och jobbar ett tag. Men det gäller också, det jag har lärt mig också, att jag måste tänka ut och förbereda vad jag ska göra på stan. För det finns väldigt många gånger jag har kommit dit och så sätter mig och ska jobba med någonting, och så inser jag att jag har inte den här utrustningen, så den är hemma, eller jag kommer inte åt de här filerna. Så jag måste vara bättre på att planera när jag ska ut. Och efter jag har börjat göra det så har det faktiskt funkat bättre. Jag skulle vilja byta riktning lite grann, om det går bra. Så att, nu har vi pratat om hur det är att jobba hemifrån, men det är liksom ett ganska, fortfarande liksom ur ett svenskt perspektiv. Men det finns en annan aspekt som var det som han frågade om i frågan. Och där är väl Tobias den som vet bäst. Det här med att jobba mot ett utländskt företag rent praktiskt. För jag, även fast jag jobbar för Suse som är ett tyskt företag, så är jag anställd av ett svenskt bolag. De har ett kontor i Sverige. Så att rent formellt så har jag ett svenskt anställningskontrakt. Jag har svensk lön, jag har svenska villkor. Jag betalar skatt som alla andra som betalar skatt i Sverige. Det vill säga, jag gör det inte själv, det bara händer. Yep. Så att jag har en bekväm situation på det sättet. Du har ju en annan situation. Du är ju anställd av ett amerikanskt företag. Ja. Och får lön av dem. Det är inte riktigt sant. Jag är anställd av ett schweiziskt företag av skattetekniska anledningar. Ja, okej. Okay. Exakt. Men det är exakt de där grejerna. Det är väl sånt som jag kan tänka mig att folk funderar över. Ja, så som det började. Så jag vet inte hur. Det började med att jag var pappaledig för
med min första son där. Och under den tiden så var jag lite involverad i community-biten av Plex då, och så fick jag förfrågan om jag ville göra lite konsulttimmar för dem för att hjälpa dem med Linux-relaterade saker. Och då var jag helt betald. Då var upplägget helt enkelt att jag fick pengar via PayPal. Var helt ansvarig för att betala in min egen skatt och liknande saker. Så att en sak som man ska tänka på, och jag tror att det är många som missar det, jag vet att en av mina kollegor missade det helt, det är att om du tar ett jobb i utlandet så måste du själv lägga på skatt och arbetsgivaravgifter på de pengarna du ska begära av det utländska företaget. För att det måste du betala själv. Om det företaget inte har en finns i Sverige eller i EU, för att vi kommer till det, i EU är det lite annorlunda, men om det här företaget är helt utanför EU och inte har någon svensk närvaro och du är betald av ett utländskt företag, då är det ditt ansvar att betala de sociala avgifterna. Och om det företaget räknas som att det inte har, och det här blir krångligt, för att det, så som vi började med det hela så var det helt enkelt så att jag sa själv till, man skickar en begäran till Skatteverket och säger jag vill själv betala min skatt och min arbetsgivaravgift. Och då säger de okej, här är ett papper, fyll i det, och då frågar de helt enkelt hur mycket räknar du med att tjäna och bla bla bla. Och sen skickar de ett papper till dig, så säger de okej, så här mycket skatt och arbetsgivaravgifter vill vi ha av dig varje månad. Man får egentligen en inbetalningsplan av dem. Som gäller så länge du inte tjänar mer än det du har sagt till dem. Då. Och det är ju lite grann som att ha ett eget företag. Där har man ju också ett liknande upplägg. Att man får försöka räkna ut vad man kommer att ha för omsättning, och så får man en preliminär skattsats utifrån det. Precis. Och det gäller att justera så att man inte måste räkna baklänges då, så att du måste skicka in till dem en siffra som är alltså det du vill hoppas få ut plus alla avgifterna. Eller säger du jag skulle vilja ha ut det här, och så säger de okej, då blir det så här mycket till. Om jag kommer ihåg det helt rätt så säger de hur mycket får du ut efter skatt. Och så säger de okej. Eller det, så som det funkar, så hamnar du inom en skatte vad ska man säga, ett vad heter det, range, intervall, ett skatteintervall, och det finns ett par olika sådana, så, och sen så helt enkelt så säger de okej, det här är en ungefärlig skatt. Mitt förslag är att när du får det pappret, lägg på en tusenlapp på den siffran du får av dem, för det är mycket bättre att du får tillbaka pengarna än att du ska, när deklarationen sen kommer, att du helt plötsligt ligger efter i den inbetalningen. Men så det är egentligen ganska smidigt. Det är bara det att man måste veta att man måste göra det. Och man måste veta vad man ska begära av det utländska företaget. Och i det här fallet så måste du tänka på att om företaget inte har en närvaro i Sverige. Och hur det här definieras, det är lite speciellt. För att vi utgick ifrån att vi inte hade någon närvaro i Sverige. Eftersom vi inte hade... Vi gjorde ingen försäljning i Sverige direkt. Utan allting skedde ju genom App Storen vid den... tillfället. Och det räknas ju inte till svensk inkomst. Plus att vi inte hade någon säljavdelning, vi hade inget kontor, och då ansåg vi att vi inte har en närvaro i Sverige. Känns rimligt, eller hur? Och då är arbetsgivaravgiften 11% ovanpå bruttolönen. Kolla upp det här. Lita inte på vad jag säger. Det är definitivt. Mitt steg nummer ett är, om du får ett jobb med utlandet, ring Skatteverket. Ta den tiden och ring Skatteverket och säg okej, det här är upplägget som vi funderar på. Och då säger de okej, så här är stegen du ska ta. Så det är absolut det bästa. Men i vilket fall som helst så räknas det så. Arbetsgivaravgifter är ungefär 11% ifall det inte företaget har en närvaro i Sverige. Men i och med att jag har varit heltidsanställd och att de betalade för
prylar i mitt kontor helt enkelt. Jag stod inte för allt det själv. Då helt plötsligt räknades det som att de hade närvaro i Sverige. Och då är helt plötsligt anställnings- eller sociala avgifterna precis samma som för alla andra. Så det är 30, vad det nu är, procent. Så det är en viktig sak att tänka på. Och det är en sån där, definitivt en sån sak du ska fråga Skatteverket innan du... innan precis, du... det är inte något man vill upptäcka efter ett år. Nej, det är jättetråkigt att upptäcka det efter ett tag. Så det är verkligen någonting som jag rekommenderar. Att liksom, när du har ett företag som är intresserad av dig, ring Skatteverket och säg, det här är upplägget, vad ska jag göra? De kan oftast inte ge dig ett 100% svar, vilket är ganska frustrerande, särskilt som... utvecklare och man har en väldigt logisk gärna, ja, men det måste ju finnas en regel. Ja, det finns regler, men det är tolkningsfrågor alltihopa. Så det kan vara otroligt frustrerande ibland att försöka få ett rakt svar ifrån dem, för att det är inte säkert att det finns, utan det måste utvärderas sen. Oftast betyder det inte så mycket så länge du har betalt in ordentligt med skatt och har pratat med dem, så finns det ett underlag för dem att titta på. Men jag antar att du har F-skattsedel och så här, och du sköter helt den svenska biten, att du får betalt av ditt företag och sen sköter du och betala in skatt och arbetsgivaravgift fortfarande liksom. Nej, eller hur inte fortfarande. Nej, det är fixat nu. Nej, men så när vi kom till den insikten där, det att ja, men det här var mer komplicerat, för helt plötsligt så när Skatteverket anser att du har ett etablissemang i Sverige, då finns det en massa andra skyldigheter helt plötsligt också. Som att du måste göra momsredovisning och liknande saker, vilket oftast för sådana företag då blir noll, men du måste fortfarande göras. Ja, precis. Så helt plötsligt så finns det mer grejer att titta på. Och då, det man gjorde då från mitt företags sida, det var att man anlitade ett företag i England i det här laget då, som skötte allting. Som hade en svensk jurist på liksom sin lönelista då, för att lista ut hur allting funkade. Och på så sätt så fick jag ganska länge min lön betald från England, och de betalade då in Skatteverket och så vidare för mig. Det var ett halvår in. Och det tror jag, det är nog ett upplägg som blir mycket mer vanligare för företag som har en stor internationell arbetsstyrka, är att man anlitar ett tredjepartsföretag som egentligen sköter alla lokala regler. För det är ganska mycket olika regler. Om vi tycker att det är mycket krångliga regler med liksom svenska Skatteverket, så kan du tänka dig om du ska försöka ha anställda i alla länder i Europa nästan. Då är det värt för många företag att betala en tredje part som har hand om det helt enkelt. Och det är Suse, de har haft som regel att de inte anställer någon som inte bor i ett land där de har ett kontor, för att det är så krångligt. Yeah. Yeah. Men i de fall, så jag vet, jag har en kollega som jobbar från Österrike och de har inte haft ett kontor där. Och där hade de då ett avtal med ett lokalt företag, så att han var anställd som kontraktanställd av det företaget och sen uthyrd till Suse. Så någon slags krångligt, men bara för att just så att de sköter liksom lokal skatt och sådär. Precis. Ja, och det på rätt gjort åt sig. Exakt. Och det beror ju helt på, man ska väl säga, det beror väl liksom på storleken på företaget också. Jag menar, det här var ju någonting som hände ett år efter att jag hade varit anställd på Plex, att oj, nu har vi fler folk som är anställda i Europa, och dessutom så är det här ganska krångligt, att vi måste momsredovisa och skit till Sverige, så nu skaffar vi liksom ett företag som fixar det här. Men jag menar, det var ju fortfarande så att vi var ju inte ett speciellt stort företag vid det, och de här tjänsterna var ändå hyfsat billiga jämfört med hur mycket jobb det var med det hela. Så på så sätt så ska man, företag tror jag går åt det hållet att vilja ha en tredje part som tar hand om alla lokala regler och liknande saker, för att det blir väldigt krångligt, och det blir en stress också för de anställda. Så jag tycker att vid det här laget, om man blir kontaktad av ett utländskt företag som vill anställa dig i Sverige, så skulle jag föreslå att du säger till dem att jag vill ha de här sakerna fixade, jag vill inte vara ansvarig för de här bitarna,
Och klarar de inte av att erbjuda dig det, då finns det andra företag som gör det. Det är inte ovanligt i dagsläget. Nej, det låter som en bra linje att gå på. Ja, och där får man ju tänka på, det får man ju tänka på också, det som du sa där, Kristoffer, som inte alltid är självklart för ett annat företag, det är ju att i Sverige så är vi vana vid en viss anställningstrygghet och vissa förmåner som inte är helt vanliga i andra länder. Hur mycket semester vi har och liknande saker. Så mitt förslag är mitt förslag är alltid att vara väldigt tydlig innan man tar en tjänst av ett utländskt företag, att de här reglerna är viktiga för mig. Jag vill ha 4-5 veckors semester på sommaren. Jag vill kunna liksom ha tillgång till de här fördelarna och även tjänstepension och sådana saker som inte är uppenbart för andra, för utländska företag så att säga. Jag stötte på en liten sån sak nu förra veckan när jag var i Tyskland på konferens. Så var det samtidigt en helgdag i Sverige. Det var ju midsommarafton. Jag vet inte om det är en helgdag egentligen, men det är ju som en informell ledig dag. Så här. Och då tyckte jag att den skulle jag vilja ha tillbaka sen. Men då tyckte min arbetsgivare att om du inte är i Sverige, då kan du inte räkna med svenska regler. Så, ja, får du räkna intressant. Med tyska anställningsvillkor, och där finns det ingen helgdag, så att det blir ingenting av det. Så att, och det hade inte jag tänkt på innan jag kom dit, så att, det får jag väl äta upp liksom. Så fort du satte foten i Tyskland så gällde inte svenska helgdagar. Då är det tyska helgdagar. Ja. Men det är ju någonting som också man kanske ska tänka på då när man anställer, att liksom, i Sverige så har vi väldigt bra villkor för allt möjligt som pappaledighet och semesterdagar och helgdagar. Ja, det finns andra länder som har fler helgdagar men som har i princip inga semesterdagar och sådär. Men det är ju någonting som man då kanske ska ta upp i förväg så att man inte blir överraskad när man har 10 dagars semester och ingen pappaledighet. Liksom. Nej, precis. Som sagt, var väldigt tydlig innan med vilka regler du tycker gäller och de här sakerna är viktiga för mig. Och jag menar, räkna med att, särskilt om du blir anställd av ett amerikanskt företag, att många av de här reglerna är ganska konstiga för dem. Vi har väldigt mycket friheter här i Sverige som man inte har i ett amerikanskt företag. Så var medveten om det innan och kanske inse att vissa av sakerna kanske är lite för långt för dem att gå. Så fokusera på de sakerna som är viktiga för dig. Eller om du inte går på det, anställ dig inte hos ett amerikanskt företag. Alltså jag menar, om de inte är okej med de lokala reglerna som finns här i Sverige, så finns det ingen anledning att anställa dig hos dem, med tanke på att det finns så mycket jobb just nu för oss i den här branschen, så man kan vara lite petig med vad man vill. Och du får också vara medveten om att det är du som tar en risk egentligen med att anställa dig hos ett utländskt företag istället för ett lokalt företag. Så på så sätt så måste de också kunna förstå att det är liksom, det kan vara, det är du som har liksom övertaget i så fall, och då får du ju också märka hur gärna de vill anställa dig. Precis, var inte rädd för att ställa krav i det läget, att liksom se till att det är klart och tydligt avtalat innan man börjar, att liksom vilka regler som gäller, vilket lands regler är man jobbar under och så vidare. Precis. Så det är saker att tänka på. Var inte rädd för att ställa krav och var inte rädd att fråga saker. Ring Skatteverket, det är inte läskigt att ringa dem. De är faktiskt oftast ganska enkla att ha att göra med när man pratar med dem, även fast det verkar besvärligt. Så gör det. Och som sagt, räkna med att ställa krav på företag som kanske inte alls vet hur svenska villkor ser ut. Och det är väl inte så konstigt att de inte vet det. Det är ju inte deras uppgift att veta om hur det ser ut i alla länder, utan du måste berätta det för dem. Där finns det lite tips kan man väl säga om att jobba utomlands. Och jag menar, var inte rädd för det, för att det ger väldigt många fördelar också. Om någon anställer dig från ett annat land, då tror jag att vi alla kan utgå ifrån att de vill att du jobbar hemifrån. Och det kan vara en väldigt trevlig erfarenhet också att få känna av en annan företagskultur än bara svensk. Med både fördelar och nackdelar. Absolut.
Så jag skulle rekommendera alla att känner ni att ni inte hittar ett jobb som ni som funkar för er i Sverige, eller ni vill inte sitta på ett kontor, ja, men kolla med utländska företag. Det finns väldigt många utländska företag som anställer remote-arbetare, för att för tillfället är det svårt att hitta duktiga utvecklare. Det är jättesvårt, och det gör att de testar allt. Och det finns ju så många arbetsformer också. Alltså det behöver inte vara en fast anställning. Som du nämnde, att du började som konsult. Och det går ju att testa liksom, i mindre skala, och undvika en hel del av liksom krånglet, om man säger så. Ja, absolut. Jag ska också rekommendera, liksom, var inte rädda för att söka jobb. Och jag tror en annan sak också som många fastnar på är så här att i jobbannonser och så står det alltid ett kontor. Att liksom, vi jobbar från Berlin eller något sånt här. Men i min erfarenhet så är de flesta mer flexibla än vad anställningsannonserna anger. För att det på något sätt, ofta så finns det en mall. Så det jag har sett där man är ett större företag anlitar ofta ett externt företag för att hantera jobbannonser och sånt, alltså ett HR-företag. Och de har då en mall där man måste fylla i, och där finns det liksom plats som ett alternativ, och det finns liksom inte flytande eller liksom ingen som alternativ där. Så att då är det bara att säga att liksom, ja, men vi har kontor här, och så hoppas på att folk ignorerar det om man accepterar det. Som allt annat, du ska ha 7 års erfarenhet av 6 olika tekniker. Det är bara önskelista. Idealpersonen kan det här och sitter redan där vi är. Men jag menar, hittar vi idealpersonen någon annanstans så är det inte så troligt att vi stryker personen om allt annat stämmer, bara för att de bor på fel ställe. Nej, sen finns det, alltså, det finns ju naturligtvis företag som är jättetråkiga på det sättet, att liksom de biter av sin egen svans när de söker folk. Men det är deras problem. Precis. Absolut, det är det definitivt. Och jag menar, jag skulle definitivt ta det som det kommer, så att säga. Och söka saker och ting som du kanske inte tror på att du skulle få, utan sök. Det är bättre att söka än att bara sitta och tro eller ha en massa åsikter om eller ha en massa fördomar om hur det skulle funka, eller de skulle inte vara intresserade av mig och så vidare. Just nu så finns det väldigt många möjligheter, så att jag skulle definitivt höra av mig och även fråga liksom vad och när och hur kan ni hjälpa mig här i Sverige, vill ni fortfarande liksom intresserade av det? Och är de inte intresserade så är de inte intresserade, och det, jag menar, svårare än så är det inte, då finns det ett annat jobb. Jag tycker inte att man ska ta det så himla allvarligt. Nej, väl talat. Absolut. Jag tror att det var svar på en del frågor kring det hela. Jag vet inte, det finns säkert 1000 andra frågor. Jag menar, vi gör det här. Jag tror att både jag och Kristoffer som har suttit och jobbat hemifrån nu, ni hör på oss. Så att det här är, för oss har det varit någonting väldigt positivt. Jag tror säkert att det finns de som har negativa erfarenheter av att jobba hemifrån också. Men de hittar du inte riktigt här då, utan då får du kanske leta någon annanstans. Jag vet inte om vi har så mycket mer att säga om det. Alltså jag kan ju tänka mig situationer där det inte skulle fungera. Som till exempel om man har ett jobb där alla andra sitter på ett kontor och man ensam sitter och jobbar hemifrån. Det är en situation som jag tror kan vara ganska svår. Jag hade en situation som liknade det, där jag satt på ett kontor på en ort och alla andra som jag jobbade med satt på ett kontor på en annan ort. Och där kände jag mig väldigt isolerad, för att de hade möten, de hade liksom, planering och allt möjligt sånt där. Där jag inte var med. Alltså, det var så mycket krångel med att jag skulle vara med över telefonen och sådär. Så att det blev bara att allt sånt där hände utan att jag hängde med. En sån situation, det fungerar ju inte jättebra. Så att det finns gott om situationer där det inte kommer fungera så jättebra att jobba emot. Så det är väl kanske lite grann att tänka på att om man är ensam och jobbar emot och alla andra sitter på ett kontor och liksom har ett väldigt så här, och det är ett väldigt så här sammansvetsat gäng som jobbar tillsammans, det är en startup, alla så här, då kanske det kommer vara lite ensamt. Men det behöver ju sig inte, alltså det har ju lite grann med vilken sorts person man är också, att det kan vara någonting som man kanske inte bryr sig så mycket om. Nej. Att man har en annan social
cirkel som man rör sig i, och liksom jobbet är jobbet, och då kan det nog vara ganska skönt att bara sätta sig och få saker gjort och inte behöva gå på möten och så vidare. Så att det där kan nog vara lite individuellt, men det är väl lite grann, man måste fråga sig själv vad man vill ha i ett jobb, så att säga. Ja. Absolut. Det håller jag helt med om, och jag menar, det finns väldigt många flexibiliteter med att jobba hemifrån. Jag menar, för mig har det ju varit extremt fördelaktigt nu när jag har småbarn hemma, att jag växte upp med en pappa som nästan aldrig var hemma på grund av hans jobb, och det har ju jag, den situationen händer ju aldrig här. Jag är ju alltid hemma i stort sett, och det är väldigt skönt när man har småbarn att kunna vara det. Och så det är verkligen någonting jag kan rekommendera också, att om man har livssituationer där det kan vara på det sättet. Jag tror att vi får väl återkomma om vi får fler frågor kring det hela, eller om folk har lite av sina åsikter eller sina erfarenheter att dela med av. Det är alltid roligt att höra hur ni andra har det, om ni sitter hemma eller ni inte sitter hemma, om ni aldrig skulle kunna tänka er att inte ha ett jobb på ett kontor och så vidare, så rekommenderar jag att ni hör av er på antingen Twitter @kodsnack eller mejlar till info@kodsnack.se. Ja. Och med det så tycker jag vi säger tack för den här gången, och så ses vi igen nästa vecka. Det gör vi. Ha det bra. Tack och hej. Glad sommar allihopa. Just det, det också. Let me put it this way, Mr. Raymer. The 9000 series is the most reliable computer ever made. No 9000 computer has ever made a mistake or distorted information. We are all, by any practical definition of the words, foolproof and incapable of error.